Min unge herre. Mm. Är lat. Du är jävligt lat. Ja. Du är en smitare. Ja. Den bilden som många i Sverige har fått är att jag är så dryg och otrevlig och att jag tror att jag är någon. Det är liksom så här den motsatsen till vad jag typ är. Men jag tror det är för att jag har lyckats hamna på kamera när jag liksom har en dålig dag och de spelar in ett realityprogram hemma som jag inte vill vara med i. Jag är 16 år och bor hemma hos min mamma. Hon har lyckats bli övertalad av att arga snickaren ska komma i ett realityprogram och filma familjen när de ska renovera hemmet för min mamma bor kaos. Varför? Ger du inte fan på att du ska fixa det här? Ja, men jag antar att... Ja, men du säger till mig att det går inte. Ja. Vadå går inte? Och han står och skäller ut mig, bara du är bortskämd och du bla bla. Och jag bara, han bara står där och bara säger hur liksom alla de här sakerna till mig i tv. Och jag bara, alltså vad fan håller du på med? Men jag var så jävla rädd, jag skulle aldrig våga konfrontera honom. Det är pinsamt att bli förnedrad i tv på det här sättet, alltså fan. Jag har inte bett om att få vara här. Hur är det med dig? Bra. Är du sur? Ska Benjamin åka nu? Ja. Jaha. Han drar. Han drog. Men kan man inte bara få prata med honom genom rutan? Mamma började grina i det här programmet och hon hade aldrig liksom typ gråtit i tv förut. Och vi åkte till Thailand och skulle rymma bort. Men hon bara säger, vi säger inte till någon att det här ska sändas utan vi håller bara, vi ligger lågt liksom. Vaknar upp liksom på morgonen i Thailand och bara så här bombade med sms. Hallå familjen Wahlgren, de är precis som alla andra, de gråter, de är roliga, de är sjuka i huvudet. Så här. Och på det så blev det ju då att Kanal 5 hörde av sig till mamma och ville ha Pernillas värld liksom. Och göra en dokusåpa eller liksom en reality show. Samma sak där, jag var så här, men då jag vill inte vara med men jag bor ju under min mammas tak så jag kan inte göra så mycket om liksom det kliver in en kamera. Då är jag så här, ja, hej hej typ. De börjar filma med Bianca och börjar märka att gud, Bianca är ju det här, hon är ju klockren i kamera och Pernilla är ju magiska. Så då blev det istället Wahlgrens värld för att det skulle liksom kunna vara hela family. Någonting som jag fortfarande än idag är lite sådär ett steg bredvid.